Tjena Mikael. Fixar du handikapptillstånden? Menar du de här? Det är en pärla. Börja parkera på trottoaren igen. Över hela Europa. Ja, nu är det nästan som man får börja gå så här. Är det någon som kan hjälpa mig att öppna dörren? Hallå! Har någon sett min bil? Hörrni, vänta! Vi struntar i det. Varför då?